Sorra där den han som Gud av nåd till alla barmhärtig räcke fram. Ja, alla våra vägar igenom synd och nöd oss leder till Guds kärlek trots otros Gud och död. Gud redan nu bevarar oss här i rymd och tid. Men Gud skall vi få vara i evighetens frid.